välkomna till kanalen Diesel-Linus. Det är faktiskt jag som är Linus. Idag ska vi se vad jag ska hitta på för tokigheter. Diesel-Linus, ditt original på YouTube. Häng med. Hej och välkomna till ännu en video. Vi fortsätter i dagens video med hand om magen. För det ska komma jättemycket snö imorgon. Så vi börja med att försöka fixa reservhjulet. För det är ju ute i blåa hallen. Så vi kör med den här berömda. Den som ni gillar. Manuella däckomläggan. Och jag tror ju att den här har släppt. Så att vi dyker in och börjar slänga. Ni kanske kommer ihåg förra filmen att det här däcket kanske vi får döma ut. Men det vet vi inte än. Ja, det har ju släppt. Så då kastar vi bara på det här och vi är inte så rädda om fälgen. Vi kör bara. Nu är den här väldigt stor igen. Ja. Vi hoppas på att det går. Det är så här en däckverkstad ser ut för en som håller på med YouTube. Mm. Men det har ju funkat ganska bra. Ja. Vi kanske ska sätta något andra hållet. Tror du nytt då? Ja, det gör den då. Den är ju kona åt ena hållet. Mm. Vi kör väl. Vi får leta efter andra däck i vårt stash om det här är för dåligt. För det här är ju bara till vad heter det? Reservhjul, så det är ju inte så noga. Vi kommer inte ens balansera det. Så. Vi kanske ska smörja, va? Ja. Vi kör med vår egna patentlösning. En gammal tvål och lite vatten. Och så kör vi på lite så här. För det är faktiskt A och O i med det här. Det är att smörja, för det går så mycket lättare då. Och ja, ni som håller på är däckkrängare. Ni får väl blunda helt enkelt. Men alltså det här, det har ju funkat för vi kan ju liksom dra lite kort när vi ändå håller på. Det här har ju funkat väldigt bra för oss. Ja. På de få däckerna, det är de här 508 hjulna, där gick vi faktiskt lite bet. Mm. Vi klarade det, men det var ju inte mer. Och det här är ju ungefär samma. Ja, precis. De här är ju så här jävla tungnodda. Mm. Vi får se om vi klarar det, eller om vi får gå bet på det här också. Och det är ju, de är ju lite hårda i kanterna de här, när man ser. Ja. Kanske att jag fick upp det där rätt. Man får lirka så här som en jävla, som ett få, tänkte jag säga. Jag hade en orka, men jag gör så här. Konstruktionen är byggd för att man ska köra med den här nere, annars blir det så högt tak. Så nu. Bra. Det gick lätt. Mm. Det här brukar ju inte gå så lätt att få upp här, men vi ska se. Mm. Nej, vi ska se. Ibland vill en karta av så där. Då får man vara med lite och hålla upp den så här. Och kolla. Nu tror jag att vi har ett bra bett. Vi låter det där sitta kvar där. Får vi se. Ja. Serverat och klart. Klart, klart och betalt. Mm. Den här har betalat sig många gånger. Ja, verkligen. Jag har faktiskt varit ganska nöjd med den här konstruktionen. Vi tog ju skrot vi hade. Hade man haft andra järn just då, så hade man kört ett stort så här. De här två små kan få kärva, men det har funkat ganska bra. Det är ganska fint. Vi måste torka ur det. Mm. Men det är ganska fint. Okay. Så jag ska bara hämta skruvdragarna. Sen gör vi det nog rent. Jag tror inte det är någon större fel på det här däcket. Okay. Det är väldigt sprucket. Men det är lite sprucket. Och det är gammalt. Ja.
Men jag tror ändå att det får duga som ett särdjur. Så jag ska hämta skruvdragen, för jag har ju en stålborste för hand, men vi tar skruvdragen. Och så gör vi rent lite här. Ventilen. Jag vet inte om den är så här stor. Ja, den är ju helt död. Det kan vara att det här är en sån här stor ventil. Ja. Då går vi bet på det. Okej. Mm. Vi återkommer. Kanske, jag vet inte. Vi kanske klarar det med en vanlig ventil. Mm. Ja, jag tror det duger. Mm. Jag ska gå in och hämta och se om jag har någon ventil till det här. Ja. Jag hoppas på det. Mm. Vi chansar på ventilen det första vi gör. Prova då, eller? Ja, men jag tror det. Ja. Det här är en sån här som är lite overdimensionated. Och vi smörjer på den. Mm. Sen är det vanliga sådana här enkla eller bara billiga skitverktyg. De här är ju så billiga så det är inte värt att köpa liksom. Nej, titta. Mm. Ja, det kanske inte går. Nej, kanske inte. Den där blir nog lite... Lite liten. Ja, blir nog det. Vi kollar igen. Vi provar. Nu får vi svetsa igen hål och borra ett nytt. För jag är så trött på de där ventilerna. Det är klart att det finns ju olika ventiler, men de stora som är större, de går inte i. Mm. De jag har köpt hos däckkrängan. De går på 508 däremot. Men här gick inte en sån i. Och den lilla, den är nästan för... Ja. Nu är jag torrt i luft. Mm. Den är nästan för liten. Ja, det är ju inte så fräscht där, ser du det? Frågan om vi ens ska ha det här. Har vi något annat? Vi får ta ett varv i stashen. Vi har inget sånt här, men vi... Det där känns som nästan otäckt att blåsa upp. Fast det är inte språket på insidan. Nej, jag går kollar. Mm. Vi har hittat däck. Mm. Ett helt nytt Falken. Som det hade gått in i en spik i. Så det har jag lagat för några år sedan och sen har det inte det... Ja. Det har inte blivit av att använda det. Nej. För det var en kompis med mig, vi jobbade på ett ställe och då fick han, och han vägrade åka med ett lagat däck. Så då sa jag, då kan jag ta lite gamla däck. Och han är precis på nya däcket. Mm. Så jag får prova det här och se. Om det skulle kunna tänkas att gå. Det var första. Mm. Nu är det inga märken på det här. Det står bara in outside. Så jag tänker att vi kör lite bara in outside. Det står, jag har ju ingen ventil. Ja, där kanske ventilen ska vara. Det är ju typ här vi är. Så det är ganska bra då. Mm. Det här är ju en ren och skär chansning så att säga. Den måste ta ner i grooven. Work smarter, not harder. Mm-hmm. Här, de här nya däcken, man passar inte riktigt på de här gamla fälgarna. Man måste få ner det. Det man kan göra nu, det är att man kan vänta lite bara så här. För då går oftast när man smort det så glider däcket ner i själva. Ja. Och det gör stor skillnad. Men där skulle man ju vilja att det gick ner bättre. Ja. Vi får nog fan hjälpa då här. Mm. Så. Mm. Så har vi våran högst primitiva lösning på luft här ute. Och det är ju ett borrat ens hål i väggen. Med en slang ut. Det ligger där. Nu ska vi ta ur ventilen. Och den här sitter ju så här, så den här är ju ingen fara att pumpa upp däcket när det här sitter i. Har man en däckmaskin med klor så... Det är inte så bra, för då sätter sig däcket fast. Mm. Don't ask me how I know. Brukar man inte säga så? Jo. Det är fan så tryck. Det är så att vi kan lycka få in den här utan att trycka in den. Ja, det är den här som är så där dum. Så man måste ha ventilen i. Det kan vara en sån. Då får vi helt enkelt hämta den andra.
Nej, det går aldrig. Vi måste lösa ventilen. 14 skulle jag säga. Ja. Då är det tajt. 15 är det glappt. 15 går. Det här då. Du vet, det här är liksom... Den stora ventilen vi har, den går inte ens i. Nej. Och den här går ju inte ens. Men frågan är, det är ju ett reservhjul. Skulle man inte kunna svetsa igen och bara upp? Jag fattar inte riktigt den här. Att inte han sätar sig här ordentligt, vet du. Nej. Det gör han inte. Nej. Har man en bricka då så... Man kommer aldrig åt att svetsa. Man kanske ska svetsa igen och bara ett nytt hål bara någonstans. Eller hur? Ja. Här har vi fetingbrickorna liksom. De går inte. Vi vill ju ha sugpassning i den här. Mm. Om vi ska ens göra den här operationen. Vi vill inte göra operationen och få göra om den. Nej. Jag vill gärna få hitta hur den. Ja. Nej. Det är så mycket olika tum och millimeter. Någon tycker man ju borde vara rätt. Mm. Ja, just den där skulle nog nästan gå. Mm. Frågan är om jag kan få den tät där nere. Den är tät en halv, en tumbricka antagligen. Men det går ju att fräsa upp den där spåren. Ja. Eller om man ska ta en borr. Har vi en borr? Då ska vi bara svetsa igen där och så borra ihop igen. Ja, just det. 14 har vi här på stegborren. Ja. Så vi svetsar igen då och försöker borra upp. Ja, det kanske är det enklaste. Det här är inte rätt. Man kan ju borra någon annanstans. Mm. Och när vi ska svetsa igen det där hålet då. Det är ju bara ett reservhjul. Och vi får ju däck när vi hämtar reservhjulsbilen. Ja. Men jag vill ju ha ett reservhjul nu. Som alltid, nu. För om jag inte har det nu, då kommer jag få punka nu. Ja. Jag slipar av det här lite och så svetsar jag igen här. 14 skulle gå alltså. Mm. Frågan om vi ska ha 14 och så dra igenom den. Eller om vi ska ha... Den där, jag undrar vad en vanlig fälg är. 15 är den här. Den stegborren är ju 16. Mm. Har jag någon stegborr som är 15? Så stor borr har jag ju inte här. För de här borrmaskinerna vi har här. Nej. Så vet man vad de är där. De är gamla. Ska jag säga här nu eller? Ja. Den är 14,5. Då kör jag den också. Ja. De här är väl lite slöva men... Visst kan man göra så här. Kunde man. Man har vi gradat den också. Mm. Nej, jag skulle inte säga att det gjort. Oj, jag behöver nog grada av lite baksidan. Man vill inte ha något vast. Nej. Och innan jag hatar för mycket, folk liksom de plåtbreddar ju fälgar och gör så här. Så att vi är inte ensamma om de här fuskfixarna. Jag drar av lite här. Så är det inte vast med fingret så är det inte vast med... Skulle vilja säga att det där skulle kunna funka. Ja. Jag hämtar den och drar in. Ja. Ventilen. Jag offrar ju hellre en ventil än att borra för mycket. Ja. Jag går bakom det och tar lite diskmedel och vatten. Mm. Det enda som händer, det har jag förklarat för dig off cam, att det originalventilsätet, hade det varit försänkt nu? Mm. Nu är det ju inte där på de här hjulen alltså. Alltså, kolla på det där. Vad bra. As factory. Mm. Om bara här nu, killen som har svetsat här. Vi gjorde först en passbit, la i, som var väldigt vässad. Och så svetsa runt och svetsa och svetsa på. Mm. Men ja. Luft är alltid luft. Så vi väljer att vi målar inte det här heller, utan vi kör så här. Och så trycker vi på däcket och så sprayar vi på lite spray här eller penslar på och så ser vi om det bubblar. Jag tror det enda sättet va? Ja. Så nu har vi alltså... Ja, det här har varit... Det var inte så enkelt. Nej.
Men jag är ändå ganska glad att vi gjorde den här, för då har vi ändå ett reservhjul som är schysst. Ja. Frågan är om jag skulle gå lite wild and crazy och dra lite mer rent när jag ändå har det borta här. Passa på. Ja, jag gör det. Hänga med. Mm. Ja, men vi ska då, det tar 2 minuter, är det värt att filma det här? Så bara, ja, nu är vi uppe i typ en timme snart och vi har än så länge inte lyckats få någon ordning på det här. Det är ju lite så. Men mästar tar längre tid än vad man tror. Ja, så är det. Mm. Men jag tänker ändå att vi har gjort en bra grej. Ja, herregud. Det är vi fortfarande chansar på det här däcket? Ja, det tycker jag. I och med att det andra var så jävla dåligt. Mm. Det här kommer ju vara något lägre, men det är ändå nytt. Ja. Och vi smörjer på det ordentligt igen. Det känns som att jag gjort det förut. Sitter kvar där då. Mm. Vi alltid hoppas liksom. Ja. Nu får vi helt enkelt pausa här och ta den när vi får hit reservhjulsbil. Ja. Ta en fält från den. Just det, vi kanske skulle ha haft. Vi börjar vid ventilen nu när den är lite. Ja, det är bra. Ska vi försöka göra så gott man kan. Men det andra där stannar med den tiden. Så här inte gå ner. Så. Vi får se om vi lyckas med att... Nu missar vi att tänka vad ventilen skulle vara, men det spelar väl ingen roll på det här nu. Vi har ju ändå furat oss så mycket. Ja. För tanken, nu pratar jag från kameran igen. Tanken är ju att däcket ska vara lättare där det är uppmärkt. Så det blir balans av ventilen. Men okay. Det vet man ju inte. Mm. Den är så känslig den här jacken. Mm. Den här vill verkligen att man ska ha en ventil i liksom. Man släcker den här. Mm. Jag tappar inte hur den... Nej. Vi får hålla den här andra. Ja. De är så känsliga de här på. Ja. Där. Där är det. Det är väldigt, det brukar ju vara som på räls det här. Ja. Det gjorde det inte. Inte den här gången. Ah. Man kanske ska visa det också. Det tycker jag. Att det går åt helskotta ibland. Eller åt helskotta, det har du inte gjort heller. Det har väl varit ganska... Om det är tätt det och svetsat ja. Nu, då är det väl... Ja, då har vi ju klarat oss med det ja. Vi har så att säga. Så det är bra. Ja. Den här är dum. Ja, den är dum. Det är som på gå mycket med den lilla tanken på det. Det är det. Bra. Ha?
Nu har vi kränkt ett däck. Hur ska jag kunna sälja in det här som att det är så lätt att använda den här? Men det är ju inte däckkrängars fel heller egentligen det här. Nej, det är det inte. Det här är ju mer att vi liksom är... Att vi har dåliga förutsättningar för. Ja. Men den löser ju många gånger liksom det vi behöver. Den löser ju alla gånger egentligen, men det är som sagt, det tar ju längre tid. Skulle man kränga fina aluminiumhjul, då skulle man inte vilja ha den här. Nej. Men som vi, när vi håller på, det är ju ofta sån här vi gör. Mm. Hur har jag haft den här häng? Jag vet inte. Det vet jag inte själv heller, varför hänga sådär nu då? Men jag tycker att det här varit ganska bra. Ja. Jag ska torka av och så ska vi dra på lite grundfärg. Här har vi ett blött papper, det kan vi torka med. Nu ska vi bara dra på lite grundfärg över det jag har svetsat där. Ja. Så det gör vi, sen syns vi vid hand och magen. Ja, vad tror du? Ja, medan vi väntar på mitt fina paintjobb. Ska vi titta på den här? Jag tror inte på den här vinschen, men de har ju haft den här. Han sitter ju bara i de där hullningarna. Tjej, det är nog ingen fara med den delen. Nej. Ska vi dra ut den och se hur vajer? Det står ju här. 3500 single pull, 6000 dubbel pull. Då är den ganska bra, men då är han nog lågt växlad. Inte så kul, va? Nej. Den här, vet du. Och här har de knutit fast vinschen där inne. Oj. Mm. Ah! Du, jag tror vi skaffar en annan, va? Ja, jag tror det. Här är vi någon... Hur ska du sitta? Du kan bara vara på ett sätt. Vi provar. Jag har ingen aning om man startar nu eller vad som händer. Nej. Det får jag inte. Så där långt måste man ju ha, så där långt in måste jag ju ha den. Mm. Annars har han ju inget på trumman. Nej. Men du vet, då är det ju knappt att den... Han räcker ju, han räcker en bit. Den här vajern är ju inte... Jag känner att han är helt fjädrad. Mm. Eller måste kunna rycka av. Den såg inte så kul ut, mosad och... Ja, nej, jag håller med om. Men... Korvad? Ja, precis. Nej, den här vet du fan, det kan man väl hålla på med. Man kan väl inte byta vajer, men... Ja. Han är ju trasig ända bort dit, tar ju bort det där, då får vi ju ingen vajer kvar. Nej, det kanske blir för kort då. Återkomna kan vi säga. Det här tar tid. Ja, vad säger du då? Ja, det var inte det snabbaste i världen direkt. Nej, det var inte det. Och batteriet på bilen, nu hade vi ju inte ens någonting, någon last. Nej. Och batteriet tog, det började ju dala. Och jag menar, vi har ju vinschat med sprinten som förbannat och alla andra bitar som vårt vi har haft. Och det har aldrig, så den drar mycket ström. Mm. Men den känns ganska stark. Ja, det gör den faktiskt. Jag ska sätta en beladdning i den. Ja, laddaren gick typ upp i topp så att den drog lite ström. Annars är det kanske en vinsch som man kan korta, ta bort den dåliga delen och ha på någonting annat. Ja, ja. Ja. Men den här känns som att så vill man ju inte stå här då. Nej. Det vill man väl aldrig någonstans i och för sig. Det vill säga att man kanske kunde spärra den så, ja. Okej. Okay. Strunt samma. Jag tror inte den där kommer att tjäna oss väl. Inte med den vinschlinan. Nej. Och jag måste fundera på det här. För jag har köpt vinschar från Amazon, från Wish.
till massa andra grejer. Och det känns som att en Amazon Winch som drar 6 ton. Den drar ungefär som Julas som drar 1588 liksom. Den känns starkare. Jag vet transiten, vi satte på den, den var 907 kilo på den första som var försvar. Sen köpte jag en på Amazon som var 2,5 ton med fjärr. Den var mycket tröttare. Den orkar inte vincha upp lika mycket som den här på 907. Nej. För det känns ändå som att de svenska varuhusen har gjort någon slags tester. Ja. Alltså, de kan man på något sätt ändå lita på lite mer viktmässigt. Och jag ser det enda som är att vi ska ha en sån stor vinch i så fall, det är ju att vinchtrumman som på sprinten är nu på 3500 LB. Och då är det ju det att vinchtrumman är så liten så det blir ju väldigt mycket vajer. Men jag vet inte vad vi ska ta tag i näst. Vi ska montera reservhjulet så jag ska hämta det. Det här paintjobbet alltså. Går inte av facket. Nej, den här nyansen kommer de aldrig kunna efterlikna. Det var lite tajt med det breda hjulet. Det var så att jag dammar lite på däck också. Nej, det är inte tajt. Det är att det tar i där. Ja, okej. Okay. Det här går ju nästan att torka av. Ser du? Ja. Det är bara ett reservhjul. Nu ska vi se här då, om vi måste spänna det här någonting. Du, där måste vi väldigt mycket göra. Vi kanske måste lägga emellan någonting där. Vi ska se. Ja, för nu är det ju... Det här hjulet är ju lite... Inte så lite. Du ser, det är ju, vi måste nästan... Får jag rörhylsa där? Ja. Då måste vi nästan ha någon mått kanske. Eller går vi bara in och hämtar något litet rör vi har och provar. Ja. Och köra rör i den här på något vis. Mm. Bra en bricka också. Wow. Kanske känns bra. Det är 19 till och med. Oj. Ja, alltså han är inte dåligt tilltagen den här lastbilen, det kan man ju inte det påstå. Kan man inte se. Nej, det är ju inte så att han hamnar i vita i alla fall. Jag vet inte vad de har tänkt att köra, men de har väl absolut inte köra någonting tungt. Mm. De har väl gjort sina tankevurpen många gör att de bygger så jävla rejält så att det liksom är svårt att använda det sen. Det var precis, om man måste vara max, vill säga. Ja. Det vet vi ju inte. Nej. Jag drar ihop en max nu. Jag tar på lite fläsk här. Ja. Det är inte fel. Det här är ju kopparpasta sen. OK Branscher la ner och sälja kopparpasta. Det är några år sedan. Mm. Men det duger till sån här. Jag tror jag gav 100 spänn för alla de hade kvar. Mm. Ja, det var några stycken kan jag säga. Det har varit kanske nästan för mycket av det goda. Om vi inte kan lyckas så får den... Nej, kolla! Det har varit bra. Ja, det blir det. Jag ska låta lite till. Det är ihop han fullt. Mm. Han skär inte in en dyck alltså. Nej. Bra, men här vill jag inte ha den här gamla bulten. Här vill jag ha en sprint. Mm. Så den ska jag gå in och hämta. Den här kanske går. Ja. Ja. Men det här är väl jättebra? Ja, tycker jag. Ja, vad fint det blev. Ja. För att vara ganska, ja, fast vi gjorde ju ändå ordning ganska seriöst. Vi svetsade med en pass, bit och slipa till. Det är ändå ganska bra gjort tycker jag. Ja. För att vara ett reservhjul. Och det är lika högt, nu ser inte ni det, men vinterdäcken sitter fortfarande på. Nu är det lika högt som vinterdäcken. Och de är lite högre än sommarhjulen. Mm. Så att det är ju det som är, men det får man ju... Alltså får man punka förhoppningsvis.
Om man får det fram, då blir det lite fel. Då får diffen jobba lite mycket. Men då får man helt enkelt bara sätta dit så man kan åka någonstans och sen ta ett bakhjul och sätta fram så diffen får samma om man åker långt. För ett boggihjul spelar ju ingen roll om det, de rullar. Inte likadant tänkte jag säga ett fint ord för, men nu kommer inte det. Parallellt, individuellt. Det gör inget att man rullar individuellt. Ja, okay. Är det så? Säkert. Kan jag hålla ordet där? Ja. Ordboken. Nej, men jag vet inte annars vad vi ska göra den här filmen faktiskt riktigt. Vi ska ta en paus nu i alla fall och gå in och värma oss lite och dricka något varmt. Det blir en punkt. Ja. Det är så här, vi ska bocka av. Vi ska bocka av. Ja, en punkt vart det. Och vinst, då måste vi ju köpa en vinst. Det har vi ju kommit överens med den här filmen. Ja, det här är väl de grejerna som är kvar då. Fortfarande inredningen är väl det nästa steg, va? Ja. Varselljus. Nej, vinschen är nog. Vi får se vilken som kommer först. Ja. Men jag tycker ändå varselljus och spännband är ju sista. Men sen är vi ju återigen, vi är i land med att släcka bränder som vi säger. Sen kommer vi ju finjustera mycket på den. Ja, det var väl allt. Nu ska vi gå in och värma oss igen. Här inne var det varmt, men inte ute. Tack för att ni tittade. Hoppas ni gillar det. Vi hörs och syns i nästa film. Hej då! Ja, då var den filmen slut. Tack för att du tittade. Hoppas du gillar den. Gilla, dela och prenumerera dina vänner så kan vi göra fler filmer. Jag drar på nästa jobb. Adjö!